Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny kalendervideo. Idag ska vi öppna Huda Beauty, Kajali och Wishfuls adventskalender. Och det jag sa, det är alltså Huda Beautys liksom undermärken. Så Huda Beauty, vet ni vad det är? Kajali är deras parfymmärke, vilket jag är så taggad på. Låt oss få något jag inte har. Samt Wishful är Huda Beautys hudvårdsmärke. Är ni lite ur bild, Kai? Ska jag zooma ut det lite? Ja, det är bra. Förra året öppnade den här väldigt, väldigt bra förra året, om inte jag missminner mig. Och väldigt, väldigt omtyckt. Jag har för mig att det var många utav er som köpte den förra året. Men jag är inte helt säker. Förra året så var det en mun som såg ut som en vajingle. För er som inte vet vad det är, så är det alltså det kvinnliga könsorganet. Det var det roligaste kommentarsfältet och diskussioner om denna kalender förra året. Men i år så har de lagt den i en trevlig, fin liten låda. Oj, oj, nu läste vi på baksidan, gör inte det. Och så här ser den alltså ut. Som ni förstår så är det 12 luckor i den här. Det är alltså inte en 24 timmar. Alla är för trött för att göra det här. Det här är alltså en 12 dagar, så inte 24 luckor som ens kalender. Men låt oss öppna den här. Jag har köpt den här på Huda Beautys hemsida, men den brukar komma till Sephoras hemsida, eller den gjorde det förra året, och jag hoppas att den kommer göra det i år. Om den redan finns där så kommer jag lämna reklamlänk, annars kommer jag uppdatera reklamlänken när den kommer på Sephoras hemsida. Men om ni inte vill vänta, ni är super eager, så kan ni beställa från Huda Beautys hemsida som jag gjorde. Det gick väldigt fort att få den i lucka nummer 1 i Huda Beautys adventskalender 2022. Glöm inte bort att prenumerera. Det betyder jättemycket för mig. Och ja, låt oss öppna. I, åh, tråkigt. Åh, poj poj. Nu börjar det. Sa jag att jag var trött idag? Jag är trött och jag har inte tid för någon bullshit. Det här är Wishfuls One Brush. Det är till deras Honey Balm. Jag får öppna den här. Jag hade inte tänkt öppna den så att jag kan ge bort den. Men jag får öppna och visa den. Jag vet vilken det här är. Jag har sett den här på folks Instagram Reels och så. Det är alltså en borste till hudvården. And I don't care. Jag vill inte ha en hudvårdsborste i min 12-dagars adventskalender. Jo, om du skickar med mig en fullstorlek, vad heter det, mask. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad jag betalade för den här. Jag kan väl kolla det, medan den här videon kommer väl ändå bli super kort. Eftersom tant inte har någon som helst, vad heter det? Jag har inget tålamod till att öppna skräp idag. Vi ska se här vad den här kan ha kostat. Åh, säker man på Huda Beauty så kommer jag upp förra årets adventskalender och så. Nej. Förra året kostade den 75 pund. I don't know. Köpte jag den inte från Huda Beautys hemsida eller? Ganska säker på det. Jag ska söka här medan vi öppnar lucka nummer 2. Accept all cookies. Så är den nya Empowered Collection, eller så jävla fin. Snälla. Har de redan plockat bort den? Kan de redan vara slutsåld? Ja, tur att inte det här är irriterande, hörni, att jag sitter här med min telefon. Här. Okej. Okay. Nu medan den söker. Lucka nummer 2. Det här är ett läppstift. Tror jag. I'm just saying. Stoppa tillbaka den här. Den här betalade jag alltså. Jag betalade 175 pund för den här. Betalade jag över... Oj! Okej. Okay. Betalade jag över 2000 kronor för den här. Ja, då är det ju fan bäst alltså. Att den här... Men inte betalade jag så mycket. Jag tror inte att jag gjorde det. Ja, du vet. Bäst för dem att det är fucking fullstorlekar så kommer de med det här. Det här är Huda Beautys återfuktande Water Jelly Primer i en mini. Jag vägrar. Det är inte möjligt. Jag blir typ arg. 175 pund. Ja, det är fan bäst för dem att den här är bra. Det här är alltså, den här kommer 100% spara till ser ut som ett lipgloss wand. Lipgloss wand. Älskar den här primer, jag tycker den är jättetrevlig. Lite klibbig, återfuktande, vattnig, geléig. Men passa på alla hudtyper förut, för det är ingen fett i den, så den kommer passa bra. Men den kan vara lite klumpig att resa med. Och det här är ju en fett bra resestorlek. Okej, nu har jag fumplat bort så mycket tid genom att
Var arg. 6-10-8-3. Det här är i alla fall någonting från Wish. För det är grönt. En! Jag har en sån här. Vad är det? Inte kan. Jag blir helt chockad nu. Okej. Wishfuls Eye Lift och Contour. Det är alltså under hundögonmaskerna. Och de är jättebra. Ingenting speciellt kanske, men jättebra. De återfuktar, stramar upp. Alltså tycker de är nice. Men de här har jag ju älskat. Jag har köpt hem ett litet lager för jag visste att ni skulle gå blocko. Men det här är Pure and Care, köpt för, alltså hur många par är det i den här? 60, 30? 30 par, 60 enheter ja. Och 60 spänn på normal. I'm just saying, they are great but you know, we don't care. Och nej, nu slängde jag iväg en kartong ändå. För sen skulle det. Åh, det var någon som kommenterade det här dagen. Måste du slänga kartonger runt dig? Ja men snälla. Det är väl inte du som städar hemma hos mig. 4. För om du vill det så ska jag absolut sluta slänga kartonger runt mig. Om du vill börja städa hemma hos mig alltså. Lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så har vi. Åh! En fullstorlek på deras blush. Det här är ju deras nu du. Kom igen nu, hur har vi gjort det? You got this! Wow! Jag har redan den här. Jättefin. Det finns en reel. Reel och TikTok på de här tror jag. Det är i alla fall cheeky tint blush stick. De här ser väldigt läskiga ut, men det är de inte. De går att bygga upp väldigt fint, men de är väldigt lätta, mjuka, lätta att blända ut. I love it. Det här var för övrigt i förlåt, Coral Cutie. Supergulligt. I alla fall en fullstorlek. Det var väl fan på tiden att lucka nummer 4 skulle vara en fullstorlek hörni, om jag har betalat. Jag kan inte släppa det, har jag betalat 175 pund för detta. I'm scared. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5. Men va? Alltså den här kalendern var jättebra förra året eller? Har jag hittat på det? Jag måste gå och titta på den andra videon direkt efter det här. Jag brukar inte göra det för jag orkar inte. Jag har öppnat så mycket kalendrar nu så jag hinner inte det. Jag orkar inte det. Men jag måste gå och titta på den här. Det här är ytterligare en pensel. Det är Huda Beautys Face Cheek Color Complexion Brush. Och ja. Ska vi se om jag kan få upp den här lilla jäveln. Ja, den är ju jävligt snygg. Jag har ju några Huda Beauty penslar. Men inte har jag den här va? Den här kommer vara ljuvlig. Den här måste jag nog behålla. Den här kommer vara ljuvlig till de där krämblushen. Det kanske är tänkt också. Oj. Oj. Jag är alldeles trött efter den här förkylningen. Den har dödat mig. Men okej. Okay. Alltså jag för mig. Nej jag vet inte. Jag ska sluta tjata nu men. Jag för mig att den här var så jävla bra förra året. Det vet jag inte om jag tycker att den är i år. I'm just saying. Så jävla besviken. Fick vi inte en palett och allt förra året? Har jag hittat på det? Var ska paletten på plats liksom? Oh, Kajali. Nu ska vi se. Kajali är alltså parfymmärket. Jag har ganska många. Nu är det då den här lilla. Ah, där står det på sidan. De här små lapparna kan inte jag läsa längre. Vi har fått vanilla på ena sidan. Vanilla 28. Och mysk på den andra. Givetvis jag har båda. De här är jättetrevliga, men jag ska behålla den här ändå, för den här är ju perfekt när man reser, kolla. Så är det en liten, åh, en liten rollerboll, vaniljdoften ifrån Kajali är ljuvlig. En utav mina favoritparfymmärken när det kommer till långvarighet. Alltså de här sitter på mig hela dagen. Jag har flera stycken travel kit sen tidigare. Alltså såna här 10 ml parfymer, det finns att köpa på deras hemsida. Mm. Men jag har också 4 stycken fullstorlekar. Alltså 100 ml eller 50 ml. Ah, jättekul. Okej, det var ändå roligt. I love it. Så även om jag har dem så är de där perfekta när man ska någonstans. 7. Here's 7. Det här är chock. Jag måste räkna på det här sen. Och nej, det här är också en mini. Det här är något från Wishful. Ja, det var det. Det är deras Get Even Rose Oil. Men den här är inte heller fullstorlek. 10 ml. Eller ja, den kanske säljs som 10 ml. Det får jag höra ofta när jag öppnar. Jag bara, det här är inte fullstorlek.
Men 10 ml är faktiskt ganska ofta standardstorleken. Du behöver väldigt lite olja när du använder olja. Jag vet inte vad jag tycker om den här. Jag har testat en mini baby. En 2 ml kanske eller något. Ja, kan lika bra ta. Någon skit, I don't know. Wishful är inte min favorit. Älskar Kajali, älskar asmycket från Huda Beauty. Men Wishful har varit lite sisodaris. Om jag får vara negativ då. Och det är klart jag får, för det är min kanal. Åtta då. Någon penna av något slag är i den här. Nej, jag sätter något fel här. Läpppenna nu då. En bra en. Helvete vad mycket papper. Nej, okej. Okay. Också glad. Det här är deras Lifeliner Quick and Easy. Gud, jag har fått den här i en annan kalender. Jag har fått en sån här i PR i år. Och den här nu. Och jag hade en igång innan. Älskar den här. Jag har den liksom här. Alltså, jag älskar den här. Nu kommer jag strax att nysa. Ja, snälla. Jag har inte tid med det här. Lilla näsan. Jag kan visa den här då. Den är, men vad stoppade jag den nu då? Åh, herregud. Hur hann jag stöka bort den? Så här ser den alltså ut på insidan. Det är en jätteliten, och då menar jag en jätteliten eyeliner. Man kan göra de mest perfekta små eyelinerna. De torkar inte ut snabbt. Jag har haft två ljuvlig eyeliner. Kommer 100% att spara. Absolut fenomenal. Så jävla bra. Så krisp. Så liten, supersvart, torkar inte ut fort, värd varenda krona. Love. Det var 9 nu eller? Det är ju bara 3 luckor kvar nu. Här är något lite tyngre. Så jag vet inte om jag ska kunna rädda det här, I'm sorry. Men det här är också, det här är Honeybomb. Inte sen, alltså vad har jag betalat för? Nej, Nainia. Ja, så har vi 3 efter det här. Oj, oj, oj. Matematiken mattar inte. Nu ska vi se. Okej, deras Honey Whip Peptide Moisturizer, den är faktiskt bra. Men det är ingenting speciellt. Jag gillar fackningarna på Wishful. Jag gillar allting. Den här är en sån här medium, alltså det är en krämig och rik kräm, men den är inte speciellt fet. Ljuvlig, men någonting speciellt. I don't know. Okej. 10. Här är också något lite tyngre. Lite besviken på den här kalendern. Mascara kanske? Jag kan inte förstå. Jag måste gå och titta på mina kvitton sen. Har jag betalat den här pengarna för den här? Jag fattar ingenting. På baksidan av varje kartong förresten så är det en QR-kod. Jag gissar att det betyder att man kan få någon typ av instruktion om produkten. Hey, liquid lipstick. Vi har fått deras liquid matte lipstick i färgen Bombshell, som är en, jag tänker inte öppna den för att jag använder typ inte liquid lipsticks. Bombshell är en neutral, lite mörkare rosa, superfin färg, men Huda Beautys liquid lipstick är så hella uttorkande alltså. Och jag hade i alla fall hoppats på en fullstorlek mascara. Den är också jättebra, jag har en sån här också. Det här är från senaste kollektionen. Legit Lashes, men jag har en original med, ljuvlig. Ja, oh, här är den. När man pratar om trollen. Ja. Oh. Ljuvlig. Här är den då, så här ser den ut i svart. Legit Lashes, det är alltså 2 stycken. Jag kan visa, det här är bara en från en kollektion, så att den är precis likadan. Det är bara att den är, utsidan är lite annorlunda. Den är alltså 2 stycken små brushes. Och de är jättetrevliga, skapar jättemycket volym. Ah, jag gillar den här jättemycket. Den här är kanonbra. Jag gillade den inte jättemycket först, men den har verkligen växt på mig. Och den har då, de påstår att det är en volym och en curl och length sida. Och så kan det kanske vara. Sista nu då. Det är ju ingen ögonskuggspalett i alla fall. Så lycklig kan man inte få vara. Men den är ganska tung. Nej! Okej, så besviken. Så besviken på den här kalendern. Åh, jag trodde på dig, Huda Beauty. Det här är Wishful. I och för sig i full storlek. Det här är deras Joe Glow Enzym Scrub. Jag har faktiskt inte testat den här.
Och det är för att det här känns som en produkt som inte är för mig. Det är alltså en enzymskrubb. Du lägger den på huden och sen så masserar du bort den med lite vatten liksom. Eller masserar först och sen med lite vatten. Den är väldigt populär, men det är ju för att den ser väldigt rolig ut på video. Det är därför så många gör content och så med den. Och hade jag fått välja vilken typ av fullstorleksprodukt jag hade fått, då hade det ju inte varit den här. Jag hade hellre tagit krämen i fullstorlek om det var så. Eller en större parfym då, om jag får vara verkligen så. Vi har en del fullstorlekar. Inte jättemånga. Eller jo, det beror på hur man ser det. Räknas penslarna. Alltså jo, produkterna är i bra storlekar. Men i en 12 dagars adventskalender, skicka för fan inte med mig en. Speciellt inte om jag har betalat 2000 spänn för den här kalendern. Skicka inte med mig en sån här liten eye patch. Skicka kanske med ett paket. Skicka inte med mig två penslar. Vad ska jag göra med de här? Okej, den här såg jättefin ut. Okej, är jag negativ nu? Kanske. Älskar parfymen. Oh my lord, yes! Är det en kul kalender? Det är det. Är du sugen på att testa Wishful, Kajali, Huda Beauty? Absolut, är den jättebra. Men jag tyckte att den var bättre förra året. Och kanske har jag spukat upp mig själv. Det är mycket möjligt. Alltså, det skulle inte vara första gången. Lämna era kommentarer här nedanför. Vad ni tycker. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Ses vi snart.